God morgon. Hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till ett nytt avsnitt av Frolles julkalender 2023, där vi spelar FC24 varje dag, vi gör utmaningar varje dag och vi jagar belöningar till er. I början då varje avsnitt så har vi som tradition att tända upp juleljuset och bara liksom få lite godare stämning inne i studion. Så det gör vi även idag, så vi ställer det bredvid här, så doftar det gott och ger oss möjligtvis lite energi. För under gårdagen så har ni inte sett avsnittet, så studsa in och kolla det. Men det var vår första missade poäng. Nej, men det var det. Så hoppar man in i julstugan. Som ni ser här så har vi låst upp en belöning till er. Mer info om det kommer längre fram, men det är en 154-tröja som man kommer kunna vinna där. Men vi missade ju poäng igår, så vi är kvar på 4 poäng helt enkelt och behöver steppa upp idag nu. Nu känns det som 5 december här, nu är det dags att fortsätta gasa mot en 5:e poäng då helt enkelt. Så vi lär väl kolla egentligen vad det är för någonting vi ska göra i utmaningsmässigt helt enkelt. Så där kommer den och ni kan ju läsa samt som jag läser. Men det står alltså: bygg den snabbaste draften och vinn en match. Det blir alltså att vi måste välja mest pace på varje spelare. Det är en klassisk draftutmaning helt enkelt, också värt att nämna längst upp där, 50 000 likes är ju totalen helt enkelt. Så det är jätteuppskattat om ni vill tumma upp det här. Är det så att ni når 50 000 likes på alla avsnitt, så blir det en julbonus. Ni ligger nog lite under grafen som det är just nu, så det gäller att steppa upp. Men i alla fall, vi ska bygga den snabbaste draften idag helt enkelt. Och löser vi det och vinner en match, så ja, då får vi en poäng, så vi hoppar in i draft. Och eftersom vi ska välja snabbaste spelarna på varje grej här, så är ju yttrar viktigt. Egentligen så lite forward som det bara går, så frågan är om man ska spela en... Frågan är om man ska spela då... en 4-3-3 falsk nia nästan. Då blir det en CF där, men yttrarna... Oh, 93 pace, kom igen! Yes, okej, så 93 pace på Henri och 93 pace på Rafael Leao, vilket gör att vi får välja mellan de två, och då känns ju Henri ändå kunna få in en gubbe där liksom, som också att han kan spela CF är kanon, och 93 pace centralt. Högerytter då, det här kan bli bra. Dembélé, kolla, Dembélé blir det. Luis Figo hade varit ett roligare kort att få spela med, men Dembélé funkar absolut med 93 pace för ingen annan som är i närheten där. Så Osman är där, franska länken, bra. Vänsterytter då, Ronaldinho kom... Nej. Ronaldinho hade varit magiskt att få spela med där. Det hade varit en så klockren. Men det är både Hemp och då Salma Parajuelo. Det är ett bra kort, alltså det är inte så. Men Ronaldinho hade varit fin att få spela med. Så moving on till CM. Så det är här det kan skita sig. Vi har Claesson. Matte. Okej, jag tittade bara till vänster. Men Matte har faktiskt mest pace. Kul att få spela med Matte Svanberg i det här avsnittet. Och så ska vi se här då. Vi har Rygaard från Häcken. Nu får vi dock välja mellan Evander eller Matheus Henrique. Och då är väl större chans på Matheus Henrique att han eventuellt kommer länka till någonting. Även om han nog inte kommer spela alls. CDM då. Här brukar det vara brunkiga, sega lirare. Men Kamavinga, Benacer. Och Kamavinga hade jag ändå hellre velat haft, tror jag. Men Benacer däremot länkar ju till vår andra Serie A. Alltså vi får inte välja, vi måste ju ta honom. Men jag tänker bara ur ett taktisk synvinkel. Vänsterback då, här brukar det kunna vara ikoner. Kom igen. Lamptey, definitivt överlägset snabbast. Om man går tillbaka till statsen här. Lamptey som har fått en stjärninform som boostar honom rejält faktiskt. Och det där är faktiskt ett decent kort. Det är fysiken som är lite svag, men annars så är det ett bra kort. Mittbacksmässigt då, det här vill man ju ha pace, så det är inte så liksom. Man tar nästan alltid den med mest pace, förutom i det här läget då, när man kanske hade tagit Todibo framför Vivian. Men det får bli Vivian helt enkelt. Och bredvid, nej, nu blir det högerback. Det här är bra dock. Hakimi. Det är ett så tråkigt egentligen metastandardkort sådär liksom. Carvajal hade varit mycket roligare att få spela med. Men Hakimi kör vi. Och så kollar vi nästa mittback då. Det är alltså Niakati från Forest som är den bästa här. Det hade varit kul att få lite från den här radioaktiv promo också. Om vi hade kunnat få någon spelare därifrån. Målvakt. Vad går man på då? Snabbheten. 49, 42, 43, 49, 56 på Aitor. Så han är snabbast. Det här är alltså startuppställningen. 17 i kemi,
Av 33 möjliga, 84 i rating. Anfallsmässigt, trion längst fram. Får vi ingenting bättre där så funkar det. Men mittfältet behöver steppas upp lite. Och framförallt också den ena mittbacken där. Vivian håller väl inte riktigt mått om jag ska välja. Men vi börjar ut till höger idag. Reserver ska vi se. Vi har Munian, Nacho, Busquets, João Mario och Ter Stegen. Och då är frågan så här. Ter Stegen har ju bara snabbhet 48. Snabbhet 70. 75. 84. Så det blir alltså Munian som går som snabba spelare. Ter Stegen hade varit klockers att få använda. Men Munian helt enkelt. Han kan inte spela. Han kan alltså inte spela. Vad kan han spela mer då? Vänster mitt. Åh, vad dassigt att vi... Okej. Han går inte ens att spela alltså. Det är ett bedrövligt kort att ha då. Allaire uppe med kan och har ju mycket pace. Luke Bacchio, men det är det här som är det jobbiga när han kommer till. När man behöver då backar. Och det finns liksom de här blandade reservvalen här. Så är det svårt att få backar. I och med att det alltid är någon snabb ytter som kommer med liksom. 83, 91, 86, 86. Karamo, helt ärligt, är du här och liksom petar in den här och förstör? Vi har alltså en 91 rated Rude Hullit som är så, han är näst snabbast. Men istället ska vi spela med Karamo, eller inte ens spela med, titta på när han sitter på bänken. Vi behöver spela Henry, det är ingen snack om den saken. Kom igen då, Cafu. Yes, yes, det där är bra. Cafu är snabbast, 89 måste man bara dubbelkolla. Jo då, men det var många med bra pace. Men Cafu där. Kan du gå som... Nej, du kan bara gå som högerback. Det kan väl Hakimi också, va? Ja. Men det är fortfarande en bättre shout att lira Cafu. Och vi får upp kemin PGA av detta. Sista reserven. Frimpan är ju... Det är lite synd att vi får en till högerback. Det är ju jättesynd faktiskt. Nästa då, kom igen då. Avbytare. Filippa Andersson. Oh, Puskas! Mäktiga Puskas! Men, oj, oj, oj. 91 pace, det är ju mest, eller hur? Ja, Filippa Andersson. Men det är en till CF liksom. Vad kan Puskas spela mer som då? Han kan spela som striker. Är han bättre än Henry? Henry kan ju gå som vänster ytter också. Så frågan är, ska vi göra så här då? Bam, och så bam. Och Puskas in helt enkelt. Det där måste ju vara den bästa trion just nu. För du kan gå som högerytter också ifall vi vill spela dig istället för Dembélé. Det är ju roligare. Så där gör vi då. Dembélé och sidosätts just nu. Och så kollar vi, det kan ju bli mer ändringar. Det kan bli mer ändringar. Jösses, vi har en inform Kylian Mbappé som bara kan gå till vänster dock. Men det är ingen som knäcker 98 i pace. Men Henry, hade du inte kunnat få spela liksom till höger? Det är ju synd alltså. Men Mbappé går ju före Henry, så är det ju. Men kemin går ju ner brutalt, så vi kan få hålla lite på den där. Kom igen då. Musiala. Men Musiala, kan du gå och se? Det kan du. Musiala, det här är en... För det visst är det mest pace. Det är det, 88. Det här är en bra shout att få in, alltså. Dels länkar svanen upp lite, och så Musiala där. Det börjar faktiskt, trots att vi inte får välja valfritt spelare, så börjar det bli en jävligt bra draft. Limer, Sané är ju den som har mest där. Limer hade ju varit en bättre att få lira naturligtvis. För det hade varit jättefint för kemin i bundes och grejer. Men 91 pace, Sané. Också bra för kemin, absolut. Skulle han höja det? Han skulle ju det. 28 av 33. Frågan är om vi ska göra så och sen supersabba in typ Mbappé start istället. Det är ju typ bättre att göra så. Vi får se. Klaus kommer ju definitivt vara den som... bli vald ytterligare en högerback. Det hade varit bra mycket bättre att få en vänsterback, men nope. Utan 92 i pace, Klaus, 87 upgrade, smack. Och så sista backen. Kan vi få en ersättare till Vivian hade jag blivit väldigt glad. Kom igen då. Tesse, Zelek, Demiral. Vi har Gosens vänsterback och han är mest pace. Han är ju det, men han är inte bättre än Lamptey. Målvaktsmässigt då, Aitor hade ju också kunnat uppgradera, så låt oss få en fin sista målvakt där. Snabbhet 57 på Raya. Och det är väl en upgrade i sig att få in honom. Kemin går ner ändå på vår mittback. Vill vi ha Raya eller vill vi ha Aitor i mål? Alltså de är ju typ, det är ju typ samma skrot och kon liksom. 1,82 eller 1,83 också för den delen. Men vad vill vi ha på bänken då? Okej, så vi har
några bra lirare ändå. Tänker jag sådär. Luke Bacchio behöver ju inte ens finnas med. Jo, Raya då i så fall, för vi behöver ju faktiskt ingen. Vi kollar, det kan vara avgörande med Raya eller det där utifrån tränare då, ska vi se. Vi har Allegri, Ranieri, Schneck då. Ger ingenting, ger någon någonting här. Där har vi plus en med de här två gubbarna då. Då kör vi, vi kör lite Lester Ranieri, det blir bra. Toppspelarna är alltså Puskas, Musiala och Cafu. Men varför de inte visar Henry vet jag inte riktigt. Men det här är laget som ska göra det alltså. Och då sätter vi in, tänker jag, Bappe från start istället för Sané. Och sen mittfältsmässigt så ger vi väl ändå Svanen en halvlek i alla fall, det tycker jag. Innan eventuellt Munjan eller något kommer in där kanske. Det blir svinbra. Så låt oss hoppa in i en match. Då ska vi se vad vi möter då. Har vi någonting? Raya i mål där då. Campbell, Vera och Cantona och Müller längst fram. Så inte den största pacen, men väldigt, väldigt bra spelare. Så vi byter in Mbappé och så kör vi. Oh no, Kaká igenom. Aito. Vi släpper in en mål. 90-ratad Kaká med lite R1 speed dribble. Och då är det mål för motståndaren. Och det är tufft för oss, kan jag säga. Det där hade gärna förtjänat någonting bättre. Och nu behöver vi gasa direkt. Ah, vad synd. Synd. Bättre start hade vi varit fint alltså. Men, vi tar det. Musiala, det här är fegspel. Det är så fegspel. Det är helt sjukt och det där är ett vidrigt mål. Men vi tar det. Vi har 1-1. Vi ber om ursäkt för målet däremot. Det ska vi absolut göra. För det är en pass rakt genom tre personer. Mbappé har ju som en magnet i fötterna. Ni vet ju det. Men utjämnat i alla fall, viktigt för poängen. Det är tillbaka den då till Svanberg. Svanberg kan gå. Ska Svanberg vara den som liksom kanske kliver in och gör någonting? Oh. Vi går till halvtidsvila då. Och det står 1-1. Och det känns som vi börjar komma in lite mer i matchen. Och det finns alla möjligheter att vinna det här inför andra halvlek. Så nu laddar vi om. Och så är det en poäng som gäller. Vinst och poäng. Lämte tar den. Och så förlänger vi på 1 igen. Mbappé, let's go! Vi har 2-1 där i början av andra halvlek. Vi spelar lite på rulle efter vi har brutit högt. Och Kylian Mbappé får göra 2-1. Henry släpper in den där. Oj, oj, oj. Puskas med skottet och det är mål igen. Det är egentligen lite snäv vinkel. Och han kommer lite fel till boll. Men jag tänkte att vi testar ändå med Puskas. Ferenc Puskas gör 3-1 där. Och nu har vi till glapp ner till motståndaren. Så en poäng är ju på G nu. Här kommer Müller i ett bra läge. Müller kan ju släppa in den också. Så det gäller att vi står fast här. Den får väl tag i, eller? Den får vi... Det där är ett otroligt mål ifrån motståndaren. Jag får igenom det. Men att ingen tar tag i bollen. Det är som att Müllers kort hade bestämt sig för att jag ska göra mål här. Oh no! Hur går den igenom? Det är utjämnat i 3-3. Det är kaos med motståndarnas anfallare. Cantona och Müller gör det jobbigt för mina backar. Jag tror inte min guldback där har så mycket att säga till om faktiskt. Tyvärr. Men vi får kriga vidare här då. Henry nu. Vi har tappat en 3-1-ledning. Känns tämligen surt faktiskt. Men icke avgjort än. Långt ifrån avgjort. Svanis. Vad hittar du på då? Spela in den där fint till Henry. Nu har vi bra spel. Hittar igenom det. Puskas då. Puskas. Let's go. 4-3 78. Viktigt mål. Viktigt mål för Olman. Så går vi Kylian. Alltså. Det är skönt att vi kan göra 5-3 där och avgöra det här. Vi kommer plocka med oss en poäng. Oj. Det är ju klass alltså. För nu ska det ju mycket till om det ska hända någonting här och det gör det ju inte heller. Och där blåser domaren av och vi vinner den här matchen, vilket känns väldigt, väldigt bra. Skönt att vi plockar hem det. Jag tänkte att när de gick upp i 3-3 att nu tappar vi poäng idag också. Men det gör vi inte. Så
Vi hoppar rakt in i stugan helt enkelt. Att kunna fortsätta kampen mot de här julkulorna är bra. Och idag då så blir det en femte poäng som ni ser på skärmen. Vi la till ett snedstreck och så jobbar vi vidare mot nästa naturligtvis. Och glöm såklart inte heller att tumma upp dagens avsnitt om det är så att ni har tyckt om det. Och framförallt också för att jobba mot julstjärnan där. Så hörs vi varje dag 07.00 såklart. Kommentera någonting kul om det är så. Tack till feedbacken för er som har varit inne och kollat också. Det är kul att ni engagerar er även i kommentarerna. Så vi hörs i nästa avsnitt. Vad frågar är, ha det gott på er och hej hej. Just det, vi ska blåsa ut det här också. Så, hej då.